beställde en vecka. Inte riktigt på det. Oj då, det var inte min. Jag hade något. Nej, det gör inget. Bra, min bästa make. Ja. Så fint där ska inte komma picknick. Jo, vi kan. Sen kan vi leka lite med dockor också. Ja! Och sen kan vi leka lite med gåsdjuren. Ja! Kanske leka lite med blad och blommor och leka att du är en blomma kanske. Ja, du är bladen. Ja.